I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. I want to break free. Då ska vi se vad jag har gjort idag. Här är badrummet. Toan. Toapapper. Och vad jag har gjort är att jag har satt upp ett hyllplan här uppe. Så jag ska få plats med lite saker. Och så har jag den här. Som man egentligen ska kunna hänga en galge på. Men nu tänkte jag att jag tar en sån här blompinne. Som ska gå hela vägen dit. En liten tjockare blompinne blir det. Som jag kan sätta dit där. Jag kan sätta dit 4 stycken pinnar. Som går hela vägen så här. Kan jag hänga handdukar och tvätt och sådär. Och hänger det ner så drar jag bara ut den här lite grann. När det inte går att hänga ute. Då är det ett bra alternativ. Sen har jag ju sagt faktiskt samma lösning här. Vid dörren. Och här får du plats med galgar. Så här är också ett sätt att hänga tvätt. Fick jag in flyttningspresent tänkte jag säga. Ja. Och här har det börjat växa lite. Tomaterna råkar jag döda. Jag satte dit ett annat myggnät. För att det andra myggnätet var en sån här för allergiker så det inte skulle komma in. Men å andra sidan så kom det inte in och luft kändes det som. Det blir lite fuktigt på nätterna. Blir det. Hej. Uppe vid sängen. Och jag ser det också på rutan att det blir fukt på insidan. Så det gäller att ventilera. Jag har faktiskt inte klart med ventilationen där uppe. Men ventilation är viktigt. Det blir ungefär som när man ligger i tält. Ja. Och vad jag också håller på med nu är att jag ska se till att få den här spisen och ugnen installerad. Den är alltså gasol. Så. Och så har jag sett till att få rinnande vatten. Från kran. Jag hade inte det tidigare. Jag hade dunk. Och jag har fortfarande dunk. För att det är lite dunksmak av den här. Så jag måste rengöra den. Innan jag vill ha det till mitt dricksvatten. Men då ska jag visa. Den här tjocka här som inte går någonstans hit. Den ska gå ut. Så att jag kan fylla på systemet utifrån. Så just nu fyller jag ju i här med min lilla tratt. Och så går det röret. Ner till pumpen. Sådär. Och så går det upp här till ett aquafilter. Och sen så går det upp i kranen. Den här är bara provisorisk så det inte ska komma vatten. För att det är ju varmvatten. Och varmvatten, genomströmningsvarmvattenberedaren som jag har jag inte installerat än. Så det får bli ett senare kapitel. Men den här var jag tvungen att göra till 12 volt. Eller jag ville ha det på mitt 12 volt system. Och här ser ni vad jag har gjort. Jag har alltså satt dit en säkring.
en strömbrytare på den röda linjen till batteriet. Och så har jag en svart kabel som är minus som går till batteri. Men vad den egentligen går till, det är ett batteriuttag. Jag ska visa det. Så här har du den. Här har du den röda. Här har jag satt dit en säkring. Det är glassäkringar. Och efter den så har jag satt dit en lysknapp. Och så här kommer det inte se ut sen. Men det funkar. Och den svarta då går ju hit. Och så köpte jag en sån här. Så ska jag visa. Ja, det gick inte så bra att visa. Jag kan visa på den här. Jag har helt enkelt en sån här i slutändan. Och så var det en sån här. Den här har jag förresten köpt nu. I och med att jag ska installera gasen. En gasvarnare. Och den kommer också gå till 12 voltet. Då tänkte jag att vi går ut. Ska se min P19 flaska. Och så har jag köpt en reducerventil. Så då ska jag fixa med någon av de närmsta dagarna. Så har jag plockat fram mitt elverk som jag inte använt ännu. Så. Får säga mer om det här när jag använt det, för just nu säger det mig inte så fruktansvärt mycket. Jag måste lära mig om hur jag ska göra. Men jag köpte i alla fall av 24V.eu tror jag det. En batteriladdare som jag har här inne någonstans. Kanske var för jobbigt att hitta det. Ja, nej. Det får vara. Jag köpte i alla fall ett elverk. Köpte även en sån här flaska. Stoppa små eld. Köpte också en sån här för att kunna släcka om det börjar brinna här hemma. Alltså små bränder då. Allt för idag. Glöm inte att prenumerera och gilla om ni gillar det jag gör. Ha en bra dag. I want to break free.